Idag, hörni, är sista dagen på Lovstudion. Tack för att ni hängt med hittills. Välkomna! Dagens gäst är Chatse, jätten. Jätteroligt att ha det här, Chatse. Berätta mer, vad gör du som jätte? Ja, alltså, jätta gör ju sånt som alla andra gör. Fast vad jag kan göra det är att jag kan förvandla mig till en örn och flyga runt så här. Wow, det låter ju riktigt roligt. Vad gör du då när du flyger runt som örn? Jag spanar och tittar lite på vad som händer i världen. Se där! Men vad kul och spännande att du vill komma hit till oss idag. Tack för att jag fick komma. Ja, tack. Tack, tack. Hej. Wow, wow, wow. Jätten Chatse. Mm. Kul med lite annorlunda gäster. Nu ska vi snurra och se vart vi hamnar idag. Muspelheim blev det idag. Vi har en reporter i fält. Vidare till dig, Amanda. Eldlandet. Det vill jag veta mer om. Berätta mer, Gunilla. Vad är det här för eldland? Ja, det är Muspelheim. Det är ett rike som är både varmt och ungefär som solen. Det låter inte alls trevligt. Varmt som solen. Berätta mer om det. Ja, det är så varmt så till och med klipporna har smält och himlen har brunnit upp. Dit vill jag absolut inte åka. Men finns det någon som bor där överhuvudtaget? Ja, det här riket påstås ha eldandar och en ledare vid namn Sturd. Han kan få stanna kvar där. Tack så mycket. Tillbaka till studion. Tack. Det var allt från oss här på Lovstudion och Gamla Uppsala museum. Hej då!